Ja, han kan så springa runt där. Åh, trappen med deal damage blocken. Fan, bär han av. Han sprang ut. Oh my god, han hade massa shouldan. Woohoo! Oh, han kvartar ju. Oh my god! What the hell am I backing up? I backed up and I hope I'm after. Unless you agree for me now. Oh, I'm a real little pissed. Oh. Jag har en bil nu och springer iväg. Nice la. Okej, ska ta mig med. Det är för close to mig. Jag har chans att pusha upp mot dig. Sorry, Prince. You're on, you're on. Oj, det är en close på mig. Satan. Oh, shit. Vad grip. Där är ni bara sån. Nice.